Och välkomna till kantinskolan. Nu har vi kommit till kantinerna som heter 1-9. Det är den minsta kantinen i serien. Och de ser ut så här. Det går alltså 9 stycken såna här kantiner på en 1-1. Det är därför den heter 1-9. Även de är gjorda i ett 18-10-stål. Högsta kvalitet. Vilket gör att du får en stabil kantin. Den finns i 2 djup. Den här är 65 mm. Och den här är 100 mm. Måtterna på den här är 176 mm gånger 108 mm. Då tackar jag för mig. Tack, hej.